Så där nu börjar vi bli klara för den här gången. Eh, återkomma till våren när snön har smält. Se om snösmältningen ställer till det. Sen är det ju att eh, ta ställa upp det på lite sten igen. Eh, av någon anledning så är grundmuren borta eller delvis borta. Det är ju lite konstigt men det är inget att grotta i utan det är bara att köra på. Det är jäkligt kul att få liksom, vara med och rädda sådana här hus från Vidare förfall. det, det Sådana här hus byggs inte längre. Det är tre våningar i timmer. Så att det, det är ju helt galet. Jag räknar någonstans att det är typ 4000 meter timmer i det. Och så är det ju ändå byggt då, på den tiden innan det var elektricitet. Tänker man på det en stund till så blir man nästan lite tagen. För det är jävligt eh, bra gjort helt enkelt. Det var duktiga timmermän som gjorde det här. Så att, det känns någonstans hedrande att få fortsätta traditionen.